Nej men tjenare YouTube. Då är jag tillbaks. I min kanal Marcus Reacts. Welcome back. Nej. Jag tänkte faktiskt göra en liten video igen. Jag måste faktiskt gå in på YouTube på telefon och se vilken del jag är på. Jag har faktiskt glömt. Det är någonting konstigt som händer igen, vet du. Med min... Två som... Med en jag känner. Jag kan inte säga så mycket om det. Men... Del 10 är vi på. Men... jag hoppas jag inte blir indragen i skit. Jag inte har något med att göra. I alla fall, som sagt. Det här är till min babe då. Del 10. Ni kanske tycker att det... Fånigt av mig att hålla på så, men vad fan, varför stör ni er på det? Nej, jag kör så jag kör och hörs han. Inget ni kan göra åt. Hörs han! Hörsjön! Alltså det har jag gjort i alla de här 9 delarna, alltså det är typ det egentligen. Jag känner som att jag har sagt så mycket och jag vet fortfarande inte, alltså det är så obeskrivligt mycket mer som inte jag kan dra upp liksom, alltså. Men jag kan inte säga liksom samma sak om och om igen liksom. För det är det som känns lite dumt om jag gör det. Men så jag får göra en liten kört jävel här alltså på YouTube. Och prata lite om min snusse då. Vi kallar varandra för snusse. Baby, älskling och hynne och allt möjligt. Så länge vi inte kallar varandra för turken. Min turk! ingen diss mot er som är kanske från Turkiet och sånt. Det verkar vara drama någonstans, men det är inte någonting jag har gjort i alla fall, som sagt. Det är ju tur det. Det är ju 2 grannar jag har då som tydligen inte är så sams med någon kompis, gemensam kompis. Och jag hoppas så länge de inte drar in, någon drar in mig i det, så är jag nöjd. Men, som sagt, jag mår i alla fall bra. Jag har ju en underbar tjej som jag älskar utav helvete. Herregud. Jävla jäsping jag. Och jag kan ju säga så här att jag är ju den som, alltså jag driter ju egentligen i distansförhållande och sånt. Det är ingenting som stör mig. Jag vet många, till exempel mitt förra ex. Hon tålde inte ens att vi bodde bara i 2 olika städer som var bara kanske en halvtimme 40 minuter ifrån varandra. Och hon hade ju sån här jävla ångest hela jävla tiden. Hon tyckte synd om sig själv och jag var den enda som skulle leka kurator med henne då. Jävla gris. Jag har sagt det en gång och jag säger det igen. Hon är en gris. Därför är jag nöjd att jag har den tjejen jag har nu. Och... behöver vi inte skriva om er drama nu, vet du. Jag är inte intresserad så. Det är kul att de har... att de säger någonting. Men ändå liksom... den gemensamma vännen som vi har... jag och de 2 som jag är granne med. Jag gillar ju honom också. Han är bra, han är ju snäll. Och nu är det ju nog drama mellan de 3 då. Så jag vet inte vad som händer. Men. I don't care. Så länge inte jag är indragen hit. Eller har varit inblandad i det. Men i alla fall. Nu är det nog snart med det. Jag vet inte hur länge jag klarar att göra en video just nu. För att jag. Det börjar bli jävligt trött. Helt enkelt. Men i alla fall som sagt. Jag går ju inte så här fort med allting direkt. Jag vet, när jag hade det här exet för typ, ja, blev 6 år sedan eller någonting. Så,
Det var då vi gjorde slut. Eller hon. Det spelar ingen roll. Jag säger att det var jag. Bättre. Då känner jag mig bättre i alla fall. Jag träffade ju en tjej 2015 då. Det var faktiskt 10, 12, 15. Jag kommer ihåg det jävla datum. Första dagen i mitt liv. men i alla fall. Det är för fan 8 år sedan. Nej, det är 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Jo, det är fucking 8 år sedan. Det är snart 9 år sedan jag träffade henne. Fy fan, tiden går. Fuck, den här snusen. Men i alla fall. Hon ville ju, hon gjorde ju allt för att gå fort med hela jävla förhållandet. Vi skulle ju förlova oss och allt. Det gjorde vi. Och jag tog den jävla ringen kvar. Men jag har fan med lust att ge den till min nya tjej. Eller min nya. Jag har ju varit ihop en stund nu. Faktiskt längre än vad mina grannar vet om. Men i alla fall så. Jag är jävligt glad och lycklig över att jag har henne nu då. Och det får ju känna mig lite stolt för att vi har så mycket gemensamt. Så det är inte klokt ändå. Vi gillar typ samma spelgenre och vi gillar actionfilmer och vi gillar hårdrock och annat musik. Och alla ätare på musik är vi båda två. Hon snusar, jag snusar. Vi snusar typ samma snus också. Bara att jag har två snus varje månad typ. G3 Pau Kaliber. Så det, alltså det, vi har så mycket gemensamt så det inte går att tänka ut, vet du. Men det är det som är så skönt, att jag har en tjej som faktiskt är menad för mig. Och det låter lite som en diss mot de andra exen jag har haft. Ja, men det får det väl vara då. Men vissa av er exen jag har som jag fortfarande har kontakt med i alla fall. Eller vi är sams i alla fall. Och jag har, kanske är vän på Facebook och sånt. Ni har ju inget, ni är ju ingenting jag har problem med i alla fall. Men det är ju det exet jag hade i 2 år då. I 2015-17. Hon där är ju ett jävla psykbryt. Jag får, bara för att säga det, för att få sagt det. Jag vet att jag säger detta öppet i YouTube. Så alla kan se. Men ska sanningen fram. Jag kan sitta och trycka ner den här exet hur mycket jag vill. Utan att säga vad hon heter. Då säger jag inte vad hon heter så har inte hon rätt i att kommentera i fältet och säga: du får inte prata om mig. Vet du att jag pratar om dig? Då håller du det för dig själv. Annars hänger du dig ut själv. Men vissa ex som jag har, de tänker inte före de gör något. Jag vet att min baby i alla fall gör det. Hon tänker i alla fall före hon säger något och tänker i alla fall före hon gör något. Det är ju så skönt det. Att ha vettig tjej som faktiskt tänker. Det brukar gärna som man fick när man föddes liksom. Fan. Alla, de andra exa, de är ju inte alla mina ex är inte sådana då. Men i alla fall hon som jag hade i 2 år. Hon var ju helt, alltså det var ju som att hennes kärl var förlorad redan. It was too late to save her. Men så, ja, nu har jag gjort en 8-minuters video. Och jag kan säga så här. Att jag älskar min tjej så fy fan, det inte går att beskrivet. Det är den finaste tjejen på jorden. Och den lätt den bästa flickvännen. Och hon kommer aldrig bli mitt ex. Jag kommer aldrig se henne som ett ex. Hon kommer fortfarande vara mitt allt. Även om jorden går under och sånt. Men jag tror jag måste ta en liten tupplur. Plus att jag har inte, jag vill ju hinna lägga upp den här videon innan dagen är slut. Så därför så får den bli lite kortare än normalt. Så vi syns i min nästa video. Och förmodligen blir det någon del till min brud igen då. Någon gång i veckan. Jaksumash. Adios. Peace.